Okej, god morgon allihopa. Idag tänkte jag göra en till vlogg. Idag är det tisdag den 15 december. Klockan är 07:45. Jag börjar skolan 8:15. Och alltså nu är det sista veckan innan jullov. Och den här videon kommer nog komma upp dagen jag får jullov. På fredag. Jag vet inte om den kommer upp då. Kan hända att den kommer på lördag också. Men yes, jag tänker att jag ska där nere visa min dagens outfit, för att mitt rum är kaos nu, så ni vill inte se här ner. Men yes, jag har sminkat mig då och gjort mig klar, och nu så ska jag bara snabbt packa väskan och så ska jag äta någonting. Det måste jag göra innan. Okej, så det här är då dagens outfit. Yes, så först har jag på mig en sån här typ jacka med såna här fickor här. Den här har jag faktiskt aldrig haft på mig, för den är som lukta riktigt mycket av det här materialet. Men nu typ gör det inte det. Så att shit nice. Den kommer då från Shein. Ja, alltså de här byxorna kommer också därifrån. Kolla jättegärna in min Shein-haul. Ifall ni har missat den då. Där kommer bland annat de här plaggen finnas. Yes, så att de hennan. Alltså de hennan är perfekt längd. Helt sjukt att jag inte ens behöver göra något med det. Så sen under så har jag bara en så här ribbad polotröja. Och sen har jag ett sånt kedjehalsband och sen ett par Nike sneakers. Så yes, det här är då det. Och sen så har jag två ringar och de här örhängena. Yes, men som ni säkert ser så kommer det här vara skitkallt att ha när det är -2 eller 3 grader. Så att jag kommer ta med mig också den här långa jackan. För man vet aldrig, alltså oftast när jag typ tar sån här och inte har något varmt så blir det typ att man ska gå ut och gå med skolan. Alltså det är så typiskt alltid. Så att jag tar med den ifall om. Men nu kanske ni hörde att brödet mitt ploppa, ja. Så att jag ska ha mitt rostabröd nu och sen ska jag fara iväg mot skolan så att jag kommer i tid. Okej, så där, nu är klockan. Men alltså fan jävla moppe. Nu är klockan lite över halv tre och jag är på väg till stan. Jag ska hämta ett paket, jag är inte slut ännu. Men jag har kör om 15 minuter. Men jag tänkte att jag hinner hämta ett paket nu riktigt snabbt. Men jag har haft 4 timmar nu. Jag berättar mer sen. Det låter så jäkla mycket nu. Där. Nåja. Nu ska jag då helt enkelt bara tillbaka till skolan. Men alltså jag är rädd att lockarna kommer bli skitfula nu. När det är fuktigt ute. Vad sa du jag skulle säga? Vad som har hänt idag? Det var alltså jävlar. Ja, alltså jävlar. Nej. Ja, jag har knappt redan nycklarna. Nej, men jag har haft 2 lektioner. En tuff dag idag. Ja, jag har haft 5. På riktigt? Ja, jag har haft 5. Eller det var du. Ja, annars skulle jag inte ha gjort det. Tryck. Är du okay? Åh, så murf! Vad fan är den här? Men hej, blått här ute också. Men Ellen, ta av den. Nej, men se på det. Ja, jag vet, man måste ta av. Vänta. Se nu. Nu är det helt magi. Jaha, ska du ta kameran? Jag har tänkt ta det. Nej, jag har bilen. Jag har den där i träden. Skogen, ser ni? Det är skogen där. Det är typ skogen. Två träd. Ja. Jag ska få gym nu. Och jag ska hem och redigera. Men alltså, se på mitt hår nu. Nej, men jag tycker det är nice. Nej. Jag tycker det är nice. Men tänk, alltså imorgon, för jag ska ha det imorgon. För imorgon måste jag ta bilder. Mm. Och de kommer ju inte lika nice. Nej, de kommer ju inte. Skulle jag se ut så här när du tar bilder, skulle jag vara nice. Mm, ja. Jo. Jag vad är det du ska ha för bilder? Har du bilder nu? Nej. Jag ska ha samarbetsbilder. Fan, annars skulle jag vara nice. Ja. Jag måste ha det, för det ska vara innan torsdag. Morgon. Hej. Va? Ja, men jag ska få hem nu. Ja, och jag får hem nu. Ja. Hej då. Men alltså det var riktigt mysljus här. Det var nog. Okej. Okay. Mm. Hej då. Hej då. Okej. Okay. Så är hörni. Oj, fan, nu blåser det jättemycket här.
enkelt sluta då, som ni kanske märkt när jag eller filmade, det blev lite flummigt. Alltså shit, ifall jag ska betta. Alltså jag borde ha haft mina samarbetskläder. Alltså det är jättemörkt nu. Nej, det kanske ska vara för mörkt. Alltså jag vet inte hur jag ska ta. Alltså jag ska som ha ett par samarbetsbilder. Men jag slutar liksom fyra varje dag. Så att alltså ljuset funkar inte riktigt då. Eller alltså på fredag slutar jag ett. Men eller slutar inte ett då. Men dessutom så ska jag behöva ha de där bilderna upp redan. Alltså de första timmarna på dygnet. För det är en sån här 48 timmars kod. Så att det måste vara snabbt upp. Alltså håret är fan ganska nice nu just. Men jag tror att jag ska sova med Sunde igen ikväll. Eller ha typ nu på dagen, för jag ska redigera nu massa. För jag kom på igår att shit, det här kommer bli så stressigt. För att, men kan det här sluta? Ja, jag kom på att det kommer bli skitstressigt nu. För att jag måste ha två videos redigerade idag. Men det känns ändå bra, jag är inte så trött nu just. Så att det är skönt. Jag var jätte trött på dagen. Alltså det var helt sjukt. Men jag har haft i alla fall spel. Vilket var skitnice. För vi har kommit fram till vilka 15 låtar vi ska ha. Och nu börjar vi liksom fundera vem som ska sjunga. Vem som ska spela vad och sådär. Så det är riktigt nice. Och sen så efter det så hade jag matte. Fattade ingenting. Alltså då blev jag helt slut. Eftersom att alltså den där timmen. Det var som teori. I en timme och en kvart. Och jag kan säga dig att jag var död efter det, alltså. Jag kunde typ inte ens ta mig mer, alltså jag var som så trött i huvudet så att jag var som riktigt tyst efter mes. Och sen så hade jag mat och sen hade jag sammanslära 4 och sen sammanslära 5 och sen musik eller kör. Så var jag ju och hämtade paketet från H&M. Det var en julklapp jag hade köpt tidigare från H&M. Jag visade i någon vlogg sen, men jag vet ju att jag hade köpt för lite storlek, så att det här är nog bara samma sak, bara alltså en storlek större. Okej, varför kom men herregud, kör in en bil framför mig i typ 20 när det är en freaking 60 väg, när jag var riktigt nära också. Men nu är jag då helt enkelt bara på väg hem, ska nog äta någonting smått. Och sen så ska jag helt enkelt börja redigera. Jag ska säkert byta om också för att det här är inte så skön outfit. Och alltså mitt rum är kaos nu just. Alltså jag städar ju på riktigt i typ varje vlogg. Så det är helt sjukt hur det hela tiden blir roligt då. Men det är ju också att jag filmar ju bara på veckodagarna. Så ni vet inte om att det är som 4-5 dagar jag inte alls städar. Men sen råkar det alltid vara då jag städar så jag är på någon vlogg. Det kanske blir lite tjatigt, så sorry för det. Men nu ska jag sluta babbla. Alltså jag babblar alltid så himla mycket när skolan är slut. Alltså jag måste också bara flika in nu och säga. Alltså det är typ sjuka som har hänt den här veckan. Eller den här månaden. Alltså freaking Amanda Edmundsson börja följa mig på Instagram. Alltså, hallå, vad händer? Alltså, jag förstår inte riktigt hur. What the actual? Alltså, det är nog bland det sjukaste jag varit med om. Alltså, och vakna upp till det. Alltså, jag tror ju på något sätt att hon har typ i misstag tryckt fel och börja följa i misstag. Men då har hon ju i alla fall sett min profil. Alltså, bara hej. Är konstigt. Alltså, att hur hon har lyckats komma fram till den. Ja, jag vet inte. Jag bara kom på det nu så att jag ville bara berätta, för att jag berättar typ allt som hände här. Sen måste jag bara säga det, för det är bland det sjukaste som hänt. Alltså på riktigt. Okej, så där ni. Oj, jag har sån där soft cheese. Okej, shit, Emma. Nu har jag då ätit. Jag åt först bröd och sen åt jag lite tortilla. Och sen nu har jag lagat håret i det här. För jag tänker att jag kan ha på mig det här nu när jag ska redigera. Så att lockarna blir bra igen. Men nej, jag ska inte ha det hela natten. För då blir det som så extremt stora lockar. Och jag vill ju att det ska vara typ så där som det är. Eller som det var just imorgon också. Så att jag vill bara stärka det lite. Och sen så ska jag i natt sova med en bulle. Nu ser vi vilken sötis. Men alltså hörni, se på mitt rum.
Alltså det ser inte ens så hemskt ut på kamera, vilket är bra. Men det händer nu. Ska jag helt enkelt redigera, jag har mycket av det jag gör. Egentligen ska jag behöva sammanfatta och sådana, men det får jag ta sen på jullovet. För det kommer jag inte hinna med nu. Om jag vill få några videos alls upp över jullovet. Ja, jag måste säga att den här uppdateringen under jullovet vet jag inte riktigt hur bra den kommer bli. Det är som att, ja, jag vet inte vad jag kommer göra under jullovet. Alltså jag kommer ju typ vara med Jona bara hela tiden. För han ska ju till militären 4 januari. Så att det kan hända att det blir ganska dålig uppdatering. Att uppdateringen sen kommer i januari tillbaka igen. Men jag tror att alla förstår det, alltså att det kommer bli så. För att jag kommer ju vara med han hela tiden. Och jag brukar inte vlogga när jag är med han, för att vi gör som ingenting. Eller oftast inte. Men säkert kommer vi hitta på någonting på jullovet, men det är som, man kan ju inte göra så mycket heller på grund av corona och sådär. Så det kommer nog inte bli så mycket vloggade här den här julen. Men jag kommer inte göra något mycket heller, så att jag kommer i alla fall vlogga julafton, men det kommer bara vara jag, mamma och pappa och brorsan. Så det ska bara vara familjen. Så att, för egentligen så hade mamma och pappa tänkt kom, men de är lite rädda att kom, så att, och jag fattade. Så att det är lika bra. Man kan ju inte få till kyrkan heller. Så ja, men vi kanske ska träffa dig där ute vid någon grav och sådär. Ja, okej, nu det är julafton, alltså det ska vi inte snacka om nu. Men det är sjukt att om 9 dagar är det julafton. Alltså hur sjukt. Så nu så ska jag bara sätta igång här. Det är så sjukt. Det måste jag ut. Så är det som du. Okej, nu blev jag faktiskt redan klar med vloggen som ska upp idag. Det gick jättesnabbt, men jag hade ändå redigerat nästan allt igår. Jag trodde nästan, alltså jag trodde att jag hade bara hälften, men jag hade typ redigerat typ 80% redan. Så klockan är nu just 5:30. Och jag höll på just på typ somna för att jag var så trött. Men nu mitt i allt fick jag någon ryck och bara, nej, jag måste städa. Istället för att lägga mig ner och se på typ någon YouTube-video, så jag kommer bara bli jättetrött och så kommer jag vilja ta en nap. Men det kan jag inte göra nu, för att det kommer bara fucka upp min mage ännu mer. Ja, update om magen. Idag har jag haft sådär att när jag har typ lyft, alltså jag kan inte lyfta på benet, eller som när jag sitter. När man ska sitta och lyfta över benet, liksom när man ska göra så här. Så det har jag inte kunnat göra på hela dagen. Så jag som måste lyfta så här hela tiden. Och det har blivit som så normalt att jag inte ens märkt att det var något fel. Men det är för att det har riktigt spänt här på sidorna av magen där. Så därför så har jag mitt bälte så extremt löst. Alltså ni ser ju här. Det som hänger. Jag hade lite tajtare tidigare, men ja, jag vet inte varför jag ens har bälte. Alltså jag kan lika gärna ha utan. Men tju kan köra det. Hallå! Okej, ni fick se mig just. Alltså crazy cat lady deluxe eller? Typ så. Men jag såg att, heter hon Johanna? Johanna som är Jonna Lundells, eller för på hennes nära kompis, nu vet jag faktiskt inte. Och hon är Lisa från PH, har lagat en podd. Den heter väl Catfish tror jag. Jajamensan. Det heter den. Och det här, alltså, det här är läskigt på riktigt. Alltså det syns inte i verkligheten. Det var på kamera. Alltså så läskigt. Så blir jag på riktigt typ filmad från min telefon. Alltså då. Nej. Så att nu så ska jag höra på det första avsnittet. 32 minuter. Så vi ska se ifall jag hinner få det städat på det. Det är som bara typ kläder här. Så att det borde nog ändå gå ganska snabbt. Alltså det här är sånt som jag har haft på min stol. För att det har som inte rymts in i skåpen. För jag hade inte tillräckligt med klähängare. Så att det har liksom stått på hyllorna och sådär i typ 2 veckors tid. Så att sen så nu när jag har redigerat så jag lagade det på golvet och sen har det bara blivit helt kaos. Så att yes, men nu ska jag sluta babbla, nu kör vi igång. Skulle vi prata om varandra då är det bara, hon är så söt. Ja, hon är min söt.
städade lite, men nu fick jag se att det är någon helt annan kod och grej och erbjudande jag ska ha i den här videon. Som jag har redigerat nu. Så nu får jag ju redigera helt om den typ. Nej men alltså det var i början så nu måste jag så fixa allt. Oh my god. Så nu är jag typ lite irriterad. Så nu måste jag filma som till den här för det är något helt annat samarbete. Man bara, ska ni på riktigt skicka det samma dag som jag ska lägga upp det? Nu ska jag göra det då. Men jag kom ändå en bra bit. Jag har fått nästan bort allt från golvet. Eller jag har gjort det. De där så ska jag klippa för att de är för långa. Yes, så att det gick ändå snabbt. Alltså klockan är inte ens 7 ännu. Så ja, men det här borde nog gå helt okej snabbt hoppas jag. Titta på det. Han lägger sig i smutsvätten. Okej, så är jag nu. Nu har jag finally blivit klar. Klockan är 22:22. Jag har redigerat helt klart morgondagens video, lagat thumbnail. Alltså jag är så förvånad att det inte har blivit stressigare än vad det har blivit. Nu är jag jätteolig och jag vet. Men jag gissar att det är väl för att jag trodde att det var så mycket mer av den där första bloggen. Och den här NAKD-videon gick snabbt att redigera. Så jag tänkte, alltså jag funderar nästan på typ att redigera den här också. Men sen kom jag på att vi ska inte gå över hask nu. Alltså jag måste verkligen sova i natt. Jag måste börja gå och lägga mig istället. Jag har liksom de andra dagarna på mig. Det har liksom varit med i händan mest panik. För jag måste ju ha ut i när det är samarbeten och sådär. Men yes, alltså jag och mamma. När vi var till Ikea så köpte vi ju en sån här hylla här. Eller en hylla som vi ska lägga här. Men vi har inte lagt upp den än. Men jag tror att vi ska la den kanske imorgon. Hade jag tänkt att vi kanske ska kunna göra. Jag ska vlogga imorgon då också. Men jag börjar först 11:45 imorgon. Så att det är därför jag har ganska chill nu fastän det börjar bli lite sent. Så det är därför jag tänkte börja redigera den här också. Men alltså shit känt att rummet ändå är någorlunda städat. Alltså ni fattar ju när jag har haft en enda stor klädhög där att det har varit lite jobbigt. Men jag vet inte om jag borde typ klippa de händerna nu. För de händerna båda byxorna är alldeles för långa. Men så jag ska nu bara fixa det sista lite i mitt rum. Det liksom blir lite shit överallt ännu. Men shit. Egentligen så har jag en matteläxa. För jag fattar ingenting i matte. Så att jag behöver göra den. Men jag har ingen aning om vilka uppgifter det är. För jag höll på att fråga en massa frågor. Och så glömde jag bort att skriva upp det då. För han har bara skrivit det på tavlan. Så det suger ju. Det kommer jag shit sig. Men jag får nu försök typ på torsdag. Sitta och öva lite matte. Se hur mys. Pappa, brorsan prankade mig att vi skulle få en kattunge. Nu har jag tagit ut lockarna. Så här ser det ut. Men jag ska lägga upp det i en bulle nu. Oj, nu börjar han börjar slåss nu med en jacka här. Det luktar typ jackan svett eller någonting. Vad är det? Jag har ingen aning. Oj, ja. Oj. Tror du kan ta foton på mig imorgon då? Måste ju vad jag har. Du måste. Jag har ganska fullt schema i Malmö. Vilken tid då? Innan 11:45. Nu ska vi käka österbottnisk sallad. Okej, hörni. Så, nu efter massa om och men så är äntligen allt klart. Klockan är 23:32. Rummet är då helt städat nu just. Vilket är shit nice. Så att nu, det sista jag ska göra är att laga matte. Jag fick reda på nu vad vi har för uppgifter. Så att det ska jag ta och göra nu resten av kvällen. Och sen så ska jag såklart kolla typ Netflix eller lite YouTube. Jag tror jag ska kolla lite YouTube idag faktiskt. Alltså jag och Jona, vi börjar kolla så här Friends
eller det var som det första vi började kolla på. Alltså när vi träffades då typ. Så vi har som kollat ut det då. Så att nu har vi istället börjat kolla på How I Met Your Mother. Eller börja vi på fjärde säsongen. Så att jag kollar nu lite nu som då. Alltid ett avsnitt. Alltså jag vet inte. Typ så skönt att kolla en serie ändå. Alltså förr när jag kollade serie så måste jag liksom se vad som händer direkt och sådär. Men det var ju typ skam och sådär. Man vill ju veta vad som händer. Det är liksom en ganska hektisk historia. Som såhär How I Met Your Mother är det ju som olika avsnitt. Liksom literally. Alltså det går ju som inte hand i hand oftast som så himla. Alltså ifall man kollar med någon och den inte har kollat det här förra avsnittet så då spelar det inte som så jättestor roll. Friends är det väl också typ så. Alltså det är i helheten så man kan ju inte kolla som bland de sista avsnitten och liksom fatta allt som händer. Nej, det går ju inte. Men ja, okej, ni fattar grejen. Okej. Alltså gud, jag har som babblat så mycket i den här vloggen. Alltså, aj shit. Man märker verkligen när jag inte har vloggat eller... Ja, när jag inte har vloggat på länge. För då babblar jag så himla mycket. Och när jag vloggar mycket så har jag inte så mycket att säga. Så yes. Men jag tänker faktiskt att jag ska börja avsluta nu då. För att det händer ju som inte så jättemycket mer. Eller det händer ju för mig. Det här kommer bli så jobbigt. Men det är i alla fall inte som på timmens stress. Jag kan ändå göra det i min egen takt. Men alltså klockan är liksom 11:30. Inte vill jag liksom hålla på med det här hela tiden. Alltså jag har inget att klaga på. Jag har bara suttit och gjort YouTube och sådär. Så fritidsintressen ändå. Så att alltså jag har inte just gjort någon skola idag. Ännu. Det är bara som det här då. Så att alltså jag har ju det jättelyxigt nu just. Alltså det vet jag ju. Men så att nu så tar jag tag i det. Och för mig så syns vi imorgon. Men för er vet jag inte riktigt. Som sagt, jag vet inte hur det kommer bli på jul och ifall jag kommer kunna hålla det här varannan dag. Som jag har försökt hålla nu. Eller hållit ganska bra. Så yes, men jag hoppas att ni gillar den här videon. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video. Hejdå.